Och en som hoppas på att vända den negativa trenden är Fia. Jag heter Fia Winst, är 20 år gammal och kommer från Värnamo. Jag har nog drömt om att bli artist under en väldigt lång period, men ja, det är väl det där med självförtroende. Jag tror att jag har en unik ton i min röst. Och sen hoppas jag att juryn kommer gilla min personlighet. Men hej! Vem har vi här? Vem har vi här? Här har vi Fia Winst. Hur gammal är du? 20. Skriver egna låtar? Nej, det är dåligt med det. Ja, men alla behöver inte skriva egna låtar. Nej, jag har väl försökt lite. Men det känns som det blir så väldigt personligt. Och det är väldigt läskigt. Nej. Är det läskigt att det blir personligt? Ja, det är läskigt när det blir för personligt. Vågar du tro på att du kan bli artisten? Jag har nog haft väldigt svårt att tro på det. Jag gillar att sjunga. Alltså, du kan ju visa, istället för att vi tjatar, let the music draw the talking. Fia Winst kommer ju in i bussen och är så himla så osäker. Spela och sjung för guds skull så vi får reda på om du är bra eller inte. Sen att hon spelar bas på sin gitarr, det spelar ju ingen roll. Today I don't feel like doing anything. No, I just wanna lay in my bed. No, don't feel like picking up my phone. Leave a message at the tone. Tomorrow I wake up with some P90X. Meet a really nice girl, have some really nice sex. And she's gonna scream out, this is great. Oh my gosh, this is great. In my castle, I'm the freaking man. Tack. Åh, bra. Du har en väldigt speciell röst. Ett eget ID och det är ballt. Och det är ju pop du sjunger. Mm. Du behöver inte ha något dåligt självförtroende alls. Nej, verkligen inte. Jag tror du kan växa jättemycket i den här tävlingen. Jag tror du luktar guldbiljett. Det gör det! Jag tycker det är helt klart att du ska ha en guldbiljett. Får jag ge den? Det är klart du får. Ge henne den. Ingen fara med dig. Du är skitduktig. Bra. Vi ses på slutaudition. Bra jobbat. Tack så jävla mycket. Skit i honom. Hon var grymt bra. Ja, herre jävlar. Hon ska till Stockholm med en guldbiljett i bagaget. Du.